Elva sexton. Vad säger den? Ett naturligt tal som slutar på 1, 3, 5 och 7 eller 9 är udda tal. Så alla som slutar 1, 3, 5, 7 och 9 kallas udda, säger den. Okej. Leon består att det finns 12 udda tresiffriga heltal där hundratalssiffran är dubbelt så stor som tiotalssiffran. Är det sant? Motivera ditt svar. Ska vi titta på de som slutar med ettan först då? Så har vi ettan där. Så. Vi har tre siffriga, jag säger den. Hundratalssiffran är dubbelt så stor som tiotalssiffran. Så om jag säger så här att jag har två där. Ett där. Så det måste vara två. Om jag har två där, då har jag måste vara fyra. Om jag har tre där, det måste vara sex. Om jag har fyra där, det måste vara åtta. Finns det som jag inte? 1, 2, 3, 4, 5. Som ni kan se där, det är ett udda tal. Den slutar med ett, ja. Det är ett naturligt tal som slutar på 1, 3, 5 och 7 udda. Så jag har fyra stycken där redan. Om jag slutar med 3 då, som ni ser nu kanske. Och jag har fyra också. Så exakt samma. Exakt samma som vi har här. 4, 2, 6, 3, 8, 4. Om det slutar med 5, jag tror ni förstår redan tanken. Om det slutar med 7, om jag slutar med 9. Som ni ser, om man slutar med 5 så har jag också 4 stycken. Så 4 där, 4 där, 4 där, 4 där och 4 där. Så har jag 20 stycken. Så ska vi svara, är det sant motivera? Vad han säger, 12 udda. Nej, det är 20 som vi har hittat. Jag hoppas att ni förstår.